Välkommen till Rams kexfabrik i Stockholm, de som tillverkar de klassiska krustaderna till ditt smörgåsbord. Vårt uppdrag hos Rams var att lösa en komplett upphängning och ett draperi. Lösningen blev vårt smidesystem 145 som vi sedan satte på en åkskena på och ett draperi. Här ser vi väggfästet till system 145. Mellan produktionen och beredningsbänken satte vi dit draperiet som ska förhindra vattenstänk. Duken gjorde vi ett enda stycke utan skarvar, kanter och border. Allt för att draperiet skulle bli så lättrengjort som möjligt så inte bakterier har några naturliga fästpunkter. Högst upp gjorde vi likadant. Ingen board, bara en öljett. Och sen hänger draperiet i våra rostfria krokar.